What the fuck? Yo, what up? Som vi såg på bilden och beskrivningen så ska vi koka Nocco. Men det kommer bara senare i klippet. Det kommer bara vara något litet. Så ja, det är det som kommer hända. Men det kommer längre bak i klippet. För att vi flyttar fortfarande. Vi kan inte göra så jävla mycket nu faktiskt. För att hon har varit duktig och packat. Jag har varit duktig och packat. Så alltså, det enda vi har kvar är liksom såna här stora grejer. Och det kan man inte flytta riktigt än. Ja, liksom vi behöver ju detta. Ja. Och sängen. Och vi har ingenstans att ställa det ifall vi ska flytta det. Så allt det här får vi vara uppe såklart. Det enda vi kan ta ner, det är typ den hylla där borta. Den kan vi ta ner. Men det är allt. Ja, det är verkligen allt. För att vi har varit duktiga. Ja. Peppa. Och ni som vill typ köpa båten som vi använder. Kan ju få göra det. Skriv till mig på Instagram. Alltså den funkar ju, det är inget fel på den. Vi ska inte ha den i alla fall, så är ni i behov utav en båt? Nu så här på hösten liksom. Så är det bara att skriva. Istället för att packa ner massa grejer så ska vi köpa massa grejer istället. Ja, det är precis som man inte ska göra. Nu ligger planen så här. Vi kan inte göra någonting, vi kan inte packa ner någonting i lådor. För att allting är redan fixat. Så vi tänkte, vad är det bästa vi kan göra för att förvärra vår situation? Köpa grejer! Precis, så vi ska åka köpa grejer och ni får hänga med. Och vi plockar upp Jesper på vägen för att han är ju våran kompis. Ja, han är vår kompis. Ja, han ska hjälpa oss att flytta, så då får han ju se vad det är han måste flytta sen igen liksom. Ja, precis. Ska vi hämta honom? Ja. Okej. Där är Jesper! Oh, hej! Välkommen in i clownbilen. Tack. Ja, du har inte mycket plats där så. Nej. Du får krympa. Ja. Det är en benförkortning. Har du haft en bra morgon? Ja, faktiskt. Punk rock and Cobain is how we grew up. K-rock was insane, I was such a screw up. The 90s helped. Sådär, nu är vi alla tre på Mio. Och vi ska kolla på ny säng. Se om vi kan hitta någonting som är intressant. Så let's go. Ja, just nu är det bara soffa överallt. Vi ser väl vad vi kan hitta. Vi har ju Långeman med oss och vi har ju min drömtjej här. Ja, kanske hon är här. Är ni Jesper drömtjej? Skriv på dejtlinjen. I've been beating up black and blue. Yeah, I know what I have to do. Never roll back, never roll back. That's the truth. Yeah, take it all back for you. I've been beating up black and blue. Yeah, I know what I have to do. Never roll back, never roll back. That's the truth. Yeah, I know what I have to do. Never roll back, never roll back. That's the truth. Är det den vi ska ha kanske? Jag tror det. Den är nice. Åh oh, fy fan. Du är dyr i drift. Men det är ju inte jag som ska sova i den bara. Du ligger mest i sängen. Så jag tycker att ni gillar det här klippet och delar det för guds skull. För annars så blir det här jävligt dyrt. Så gå in och köp era kläder på den här länken. Så vi kan få den jävla sängen. Det är dyrt med säng. In och köp. Jaha, hur gick det då? Jo då, säger vi. Det gick jättebra. Ni såg ju den sängen vi skulle haft. Ja. Men det är för lång leveranstid. Vi behöver den om 2 veckor. Och det var 6 veckor på den. Nästan 8. Okay. Nej, så det, vi var tvungna att skrota den sängen tyvärr. Vi åker till nästa, helt enkelt. Dit. Ja. Kör vi. Så, nu är vi på sova. Vad känner du om det? Ja, jag vill sova. Är du lite trött? Ja. Ja, han med. Ja. Så där har vi den. Så nu går vi in här och ser om det finns någonting här. Jaha. Jaha. Hur gick det där då? Nej, det tog mig ungefär 1 minut. väldigt dyrt. Säger det var den tråkigaste personalen ever. Ja. De var inte roliga. De sa inte ens hej. Nej. Vi kan nog inte kolla på mer sängar då. Nej. Nej. Så vi får ta det en annan dag. Eller beställa online va? Vi måste lösa en säng i alla fall. Ja. Nu har vi lämnat av Jesper. Vi var inne och Max köpte lite föda inför ikväll. Hon går ju verkligen och lyfter den. Så starkt du är, gumman. Jag vet. Jag är nästan lite stolt över dig. Så nu ska vi antagligen packa upp. Se om vi kan hitta en säng för att vi hittar ju tyvärr ingen idag. Och det är väldigt tråkigt. Nu fick vi ju jättemycket press på oss. Det är ju skittråkigt. Men vi ska lösa det här. Ja. Vi ska lösa det. Vi är bäst. Vi är bäst. Vi är bäst. Ingen protest. Va? Ingen protest. Ingen protest? Ja. Nej, ingen protest.
Du hade helt rätt, Conny. Du kommer hitta en, eller ska jag säga. Ni kommer hitta en ny säng. Ja. Välkommen till dag 2. Wow. Vi ska in på Jysk. Du håller tummarna på att vi hittar en säng nu. Ja. Ja, då går vi in. Och så håller vi våra vackra tummar. Mm. För annars blir det här väldigt jobbigt för oss. Då har vi ingen säng alls. Nej, du får sova på golvet. En gång, utgång. En gång. Då går vi in. Och så hoppas vi på det bästa. Ja. Vad gör du? Du gör med dig. Där, kom tillbaka. Okej, det fanns inga här heller. Vet inte vad vi gör nu. Nej. Okej, Jysk hade ingenting. Nu går vi in på sängkomfort. Och det är det sista alternativet i Halmstad i alla fall. Håller vi tummarna ännu en gång. Och så ber vi till Gud att vi hittar någonting här inne. Jag hoppas på det bästa. Ja, fy fan alltså, be till Gud. Growing up in Cali, yeah, you know I love the weather. Limelight hit him and you know I handle pressure. I do what I want so I'm never saying never. I get what I want so they call me go getter, yeah. Nu var vi klara för en säng. Vad heter den? My car. Ja. Sängkomfort, tror jag det heter. Ja, vi var så här där man på köpa en säng. För 14 000. Mm. Hade den bara kunnat så här levereras. Tills på fredag. Ja, men nu var det tisdag. Och vi kan inte hämta den för vi jobbar och då måste vi vänta 2 veckor. Nej, det går inte heller. Det blir jävligt komplicerat detta. Jag hoppas ni förstår vår frustration. Och struggle. Så med det här sagt så åker vi till Ikea och ser om det finns någonting där som kanske är lite billigare som man kanske kan få nu direkt. Ja. Eller ja, tills nästa vecka då. Och är det inte det, nej, då vet jag fan inte vad vi gör alltså. Då är vi körda alltså. Alltså vi får se vad som händer. Så nu ska vi upp och hämta deras nycklar. Sen beger vi oss. Ja, sen åker vi mot Ikea ännu en gång. Så nu fick du som du ville i alla fall. Yay. Fy fan för Ikea. Ja, då är det min tur att sitta i passagerarsätet. Jag måste säga, jag gillar inte det. Jag vill ha kontroll. Just nu håller hon på tanka. För första gången sin nya bil. Jag måste ändå säga att bilen i sig är riktigt fin. Jag sa ju det i förra videon med, jag är riktigt stolt över den. Men det är faktiskt. Ja just det, idag är den 23. Vi skulle väl dö idag. Det var jordens undergång eller sånt där väl. Ja, jag lever fortfarande i alla fall. Det är ni med antar jag. Vi lever fortfarande och nu beger vi oss mot Ikea då. Jag som älskar istället. Tror du 200 räcker? Ja. För den slog ifrån så jag vet inte om den var full. Det kan den inte vara. Ska du ha något? Vill du ha någonting? Överraska mig. Ja, jag förstår hur du känner när du ska handla grejer till mig och säger, men överraska mig, köp något gott. Kan du bara snälla säga vad du ska istället? Ta en Red Bull då. Ska du ha en Red Bull? Ingenting att äta? Nej, du om någon ska ha någonting. Och äta. Nej! Gud, min hals tar död på mig. Så jag tycker vi åker och smittar varenda person som är på Ikea. Och förhoppningsvis så hittar vi en säng där. Gör vi inte det så då, nej, då är det kaos. Vi kör! Och så ser vi om jag överlever. Good, but you know I do it better. So misunderstood, she wanted then I let her. Everybody knows if I want her then I get her. She gave me that look, yeah, she knows she thinks I'm clever. I don't think I do it good, no I think I do it great. They would do it if they could, they can't do it. Nu är vi på Ikea. Ja, nu är du glad. Ja. Åh fy fan, nu ska vi se om vi kan hitta en säng. Ja just det, det var det vi skulle göra. Ja, så inte några andra jävla grejer här nu. Everybody wanna look, but nobody wanna play. Stealing eyes like a crook while I put it on display. I don't do it by the book, no I do my own thing. That's why every single hook got them singing like me. And I ain't in any rush, cause I'm finally getting paid. Don't believe in any luck, I believe I'm self-made, yeah. Kan vi hitta en säng? Kanske. Så ska vi gå och snacka med dem och se vad det finns att göra åt saker liksom. Ja. Och så säger vi inte till de här vilken det är. Okay. Och så får de se när vi flyttar in. Ja. Ja, det är bra. Det blir bra. Ja, gött. Ja. Sådär ja. Nu har du köpt en säng. Bokstavligt, du har köpt en säng. Ja. Eller snart. Men du ska få pengar. Ja, tack. Ja, tack. Så här har vi vårt family-grej. Wow. Så vi får lite rebatt. Nu är vi officiellt en familj va? Ja, eller ja, du är, för du är fan här hela tiden. Det enda stället jag inte ville ha säng blev säng. Kul att man förlorar. Ja. Jävla skit. Ja, ja, nej, så vi ska gå dit, betala, sätta oss i bilen, åka hem, gråta lite och sen äta. Äta korv först. Ja, du får äta korv hur mycket du vill. Jag ska fan äta korv. Nu var sängen köpt. Yay. Äntligen. Det tog sin tid. Nu slipper vi tänka på det. Ja, nu har vi bara en lång väg fram till Halmstad. Yay. Du vet om att vi alla skulle dött idag va? Varför det? Nej, men det var någonting. Ja, just det, ja. Ja, men du sitter där och kör din bil helt levande. Men hade du dött idag så hade du fan hunnit få bilen i alla fall. Exakt. Så det är ju gött. Ja. Så vi åker hem och så börjar vi packa ner lite grejer. Så blir det jättebra. Vad gör du? Filma inte mig.
Filmar inte mig. Men älskling. Ja. Vad gör du? Vilar. Du ligger på fel ställe. Sängen är där borta. Fast där får du inte heller ligga. Varför? Men vi ska ju packa upp. Packa ner. Inte upp. Det är fel håll. Du är för trött. Vi måste. Jag behöver liksom min kompanjon som viker lådor och sånt. Åh, champignon. Nej. Du behöver en champignon. Nej. Lådor. Lådor. Pignon. Låter du kines eller? Jo, champignon. Champignon. Vad säger man då? Champignon. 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 Du, vi måste sätta igång nu. Okej då. Vi har inte mycket tid. Vi har ungefär imorgon också. Vi jobbar ju faktiskt. Åh, just det. Ja, just det. Så ska vi sätta igång. Vi har inte så mycket vi måste göra. Nej. Vi måste i alla fall ta bort PlayStation 4 och sånt. Men det behöver vi inte ta nu. Det kan vi lika bra visa. Ja. Så ja, vi sätter väl igång och packar ner lite. Så tja, vä. När hon blir lite tröttare. Jag blir lite tröttare. Mm, jag väntar på att du skulle säga någonting själv. Ja, men nu kör vi. Kolla, hon är uppe! Wow! Så nu ska du också packa upp dem. Det gick bra. Ja, det gick ju bra. That's how I roll. Vi tar en här. Se på fan! De hade inte gjort fel. Lite våldlös allt. Lite våld och vilja. Ja, jag låter dig fixa den där. Så börjar vi här borta så länge. Toppen. Nu ska PS4 ut. Och jag är byggare Bob. Jag behöver en trasa. Vet du vad man gör då? Man går och hämtar. Ta ut dem. Bye bye bye. Där med. Bye bye bye. Sen, kolla, här har vi gömt alla såna här eluttag. Din uppgift nu är att hitta vilka jag drar i. I got this. Vi kommer få en liten timelapse här på hur fan det här ska lösa sig. Jag vet inte ens hur jag ska ställa kameran faktiskt. Vart låg jag ens för giverduken? Nej, men du går med den. Bye. Catch me at the top, sipping shots of Patron. I will never stop till the road is my home. I'm about to pop, everybody's gonna know. When the beat drops, they be L&B, ho. Girls in crop tops, drop tops at our shows. Mini skirts rock, got us all like, whoa. All the pretty ladies lined up front row. Driving me crazy, I just wanna take them home. Got it on. Den här vita sladden. Den satt. Den satt. Skithårt, verkligen. Ja. Här har vi allting. Fint och packat knappt. Men det här ska ner liksom i den här lådan. Och paketeras fint. Och den där får verkligen inte röra på sig. För den är viktig. Och du använder bubbelplast till någonting. Till kolsyrepatronen. Använder han all bubbelplast. Så nu har vi ingen kvar. Nej. Vi har helt enkelt packa ner den i din låda. Ja, jag har ju fan låda ju. Så det vi ska göra nu efter vi har hämtat lådan till det här. Försöka fixa ut den jäveln. Vilken, den här? Ja. Varför? För att det är sladdar. Ska jag inte kunna lyssna på någon musik på hela veckan? Ja, ja, den får väl stanna då. Jag måste kunna tagga in när jag ska jobba. Det är mina bebisar. Mm. Jag ska bara måla om dem. Jag vet, de är också jävligt mycket oväsen av sig. Ja. Men den där ner, den där uppe, den ska bort. Ja, du får ta kvar den länge. Och sen ska vi packa ner alla spel, PlayStation headset. Den ska väl vara uppe. Varför ska den vara uppe? Jag bara drömmer det. Now it's getting hot up in here, oh no. Think Nelly had it right, better take off all your clothes. Future's looking bright, now I'm finally in the zone. 3 years of my life, I committed to the growth. Soldier boy, tell him number one ringtone. I'm the reason people texting, cause they're blowing up your phone. I don't think I do it good, no, I think I do it great. They would do it if they could, they can't do it so they hate. Everybody wanna look, but nobody wanna play. Stealing eyes like a crook. Så här blev det. Åh, haha. Nice, high five. That's why every single hook got him singing like me. And I ain't in any rush, cause I'm finally getting paid. Don't believe in any luck, I believe. Nu var PlayStation-lådan klar i alla fall. Vi får fylla den med mer skit sen. Buckle up. Japp, så nu vet du vad du ska göra. Ah, just det. Ljushuvud. And how careless we could be. All day and all night. We'd stay up, it felt so right. We were so young. Ta-da! Ta-da, oj! Vad tog den vägen? Var är väggen? Ingen vet. Sådär, det ni har väntat på, eller det vet ju inte jag. Oj, nu är jag en silhuett. Kolla, älskling. Jag är en silhuett. Det ser ut som en anka. Jag sa ju i början av det här klippet att vi skulle koka en och se vad fan som hände. Antagligen så kommer jag bara koka en och det är typ det som hände. Men oavsett så ska vi kolla det. Så vi tar ut nockon, den är här inne. Hallå, Nocco. Ja, det är du. Så, koka.
Det hade dock varit riktigt tufft. Att koka den så. Den hade ju exploderat så mycket. Åh, vad kul det hade varit. Ah, ja. Här har vi den. Och den ska i här. Så jag tycker vi kör igång. Vi häller i. Vi tar och trycker turbo på den här jäveln. Och ja, jag tänker spara lite. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us, like a good drug, yeah. Never run off. We hook up in my car, driving so far, play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts, stare at the stars, we would never. Men nu har vi ju bevis på ifall det är socker i den. Mm. För blir det någonting kvar, då är det ju socker. Är det socker i Nocco? Dun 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 dun. Älskling? Mm. Jag tror att det här inte kommer hända ett skit med. Jag tror det bara blir mindre och mindre och mindre hela tiden. Det kokar bara bort. Ja. Så vad tycker vi? Ska vi testa med gäst? Ska vi ha i gäst? Yes. Vill du ha i då? Ja. Fan, det blir roligare. Kör, häll i. Ser vi vad som händer. Det blir en kemisk reaktion och allting exploderar. How careless we could be. And how... Alltså jag är bara rädd att det ska typ hända någonting så här, typ som den tusen sätt att dö på. What the fuck? Som sagt. What the fuck? Vad har händer? Okej, nu börjar jag faktiskt bli lite rädd här. Nej, nu får du vara slut på det roliga. The fuck? Det blev poppande skum. Ja, ja, visst. Det är... Här har ni vad som händer om man slänger yes i kokande Nocco i alla fall. Spännande. Usch, vad äckligt. Ja, men det var ju som vi trodde. Det skulle inte hända någonting i alla fall. Det här ser ut som smält smör nu. Ja, det gör det. Ja, det hände ingenting när vi kokade Nocco. Och det hade inte hänt någonting heller. Det blev lite mer intressant när vi slängde i yes, för det började smälla och grejer. Så med det sagt, det var den här videon för idag. Hoppas ni har haft kul att följa med oss på vår lilla resa tvärs över hela den här Sverige, känns det som. Så om ni gillar den här videon, tumme upp den, subscriba, gör vad ni vill. Förutom, ge mig ingen dislike. Jag blir ändå glad, men det känns ju tråkigt. Om ni bara flyttar den muspekan lite till vänster så blir det en tumme upp istället. Med det sagt, ni får det skitbra till nästa gång och nästa video så... Hello. Peace out.